Hej och välkomna till fredagsbiten! Hej, välkomna fredagsbiten! Ja, vad har du på skolan? En krona. Mm, vad fint. Är du prinsessa idag? Mm. Förresten, kolla här. Det här är en form av gitarrluta som man gjort på 20-talet från uppe i Risnäs på Finnmarken här i Älvdalen. Erland Wahlström bland annat att spela på den här. Ganska frän. Den här är bra mycket äldre än vad Greta är. Mm. Visst, vi ska bjuda på en låt. Jag funderar lite här under dagen. Det börjar bli lite sent här för vi ska dra igång. Men då har Greta bestämt en låt idag som vi har tagit en gång. Men är det för bit, Greta? Det går vi för det med Kamira istället. On the road again. On the road again. Visst, du kan skäla han eller då? Willie Nelson. Mm, det är det. Och du stöter ägget. Mm. Du, mm. On the road again som sagt då. Greta och hennes ägg. Och jag. On the road again, just can't wait to get on the road again. Life I love is making music with my friends. I can wait to get on the road again. Road again, going places that I've never been, seeing things that I may never see again. I can wait to get on the road again. On the road again, like a band of gypsies, we go down the highway. We're the best of friends, insisting that the world keep turning our way, and our way. On the road again, just can't wait to get on the road again. Life I love is making music with my friends. I can wait to get on the road again. Life I love is making music with my friends. I can wait to get on the road again. No, I can wait to get on the road again. Dum da dum dum. Ja, det var On the Road Again det. Willie Nelson. Vad heter filmen? Jag vet inte. Honeysuckle Road heter filmen som låten är med i. Där han kollar Willie Nelson siffror back. Någonting. Ja. Ja. Ja, en äggåldare eller allt. Ja. Ja. Nu vill jag säga. Vad vill jag säga? Trevlig helg. Trevlig helg. Trevlig fredag. Puss och kram. Puss och kram. Hej då. Hej då.